Nej, men... Är det inte... Beatrice? Det är som om jag ser Elinor framför mig. Beatrice, jag hade ingen aning om att du var i Sverige. Jag visste inte om jag skulle söka upp dig eller inte. Ni är så ofattbart lika. Jag vet inte vad som sårar mig mest. Att det var Mona eller det faktum att du faktiskt har varit otrogen. Snälla Renate, det var en enda gång och det var ett misstag. Men varför, Henrik? Varför? Ja, varför? Så där kan han ju inte sitta. Jag reagerade primitivt helt enkelt. Jag vill bara... Tack! Du kan bespara mig detaljerna, du. Snälla, du, kan vi inte försöka se framåt i alla fall? Framåt mot vad då? En tid då jag ständigt ska gå runt och vara misstänksam, det går ju inte, Henrik. Jag har ju lärt mig något av det här, det kommer ju aldrig hända igen. Vi ska inte gifta oss. Jag ger dig fria tyglar och vara precis hur primitiv du vill. Tack ska du ha. Tack så jävligt mycket. Nu är du nöjd, va? När du har fått mig precis dit du vill och du kan styra mig precis hur som helst. Du, kan det ha varit så att jag saknade något? Har den tanken någonsin drabbat dig? Du tror... För när skrattade vi tillsammans sist till exempel? Jag tänker inte lyssna på det här. Om du inte vore så förbannat allvarlig, så grav allvarlig och... Om du inte vore så allvarlig hela tiden, då hade det här kanske aldrig hänt. Helt fantastiskt. Hör du dig själv? Det är mitt fel det här. Nej, det är det inte. Nej, det är det inte! Jag tror faktiskt att du har rätt. Du och jag ska inte gifta oss. Det fattas nämligen något. Glädje kallas det. Tagliatelle, tagliatelle, alla bosca, jola, pasticcio di carciofi, carciofi. Problem, pappsen? Problem, nej, det är inga problem. Hur gör vi med dricksen? Dricksen? Mm. Kör vi med vårt gamla system eller Günthers, nu när inte han är här? Ja, vi tar vårt gamla system naturligtvis. Så jag behåller hela min del som vanligt? Ja, visst. Ja. Det är väl typiskt. Nu när det äntligen har blivit lite rättvisa. Men ni kommer inte bli särskilt populära. Paula, inte behöver du ta i så. Jag menar, om du har ont om pengar så kan du ju alltid förlåna mig. Det vet du. Ja, men låt din syster få sina drickspengar i fred. Det är trots allt hon som får dem för att hon är trevlig och tillmötesgående mot gästerna. Ja, men hur mycket behöver du? Det handlar inte om pengar. Och det vet du. Gunther kommer bli galen. Ja, men... Gunther. Paula! Men bryr inte om henne. Hon lider med barnen i tredje världen också. Jo. Peggy, jag har just beslutat här att byta ut Carpaccion mot Löjroms toast. Nej, förresten. Vi tar tillbaka den gamla menyn helt och hållet. Ja, man ska inte ha en sån här massa utländsk mat på en sån här båt. Folk vill veta vad de äter. Ja. Läser du om tipsvinsten då? Någon har vunnit 20 miljoner på måltipset. Jo, jag såg det, ja. Men vad fan, vad konstigt. Den här har ju stannat flera gånger idag och de hittar inget fel. Vad är det frågan om egentligen? Men fan vad schysst ändå, bara glida ut från jobbet. Tja då. Ja. Tänk när det blir våran tur. Ja, just. Titta, det fungerar igen. Hör du, Håko, det är en sak som jag skulle vilja berätta för dig. Hej! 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 Hör du, jag går och ringer den där hissreparatören nu. Vad gör du? Gustav, vi har bildat tipsbolag. Ska du vara med? Nej. Pratas inte om annat än spel och tips nu för tiden här. Vi lägger 25 spänn bara, så jag har i alla fall inte ro med mera. Hej. Du brukar ju tippa.
Ja, Ola, det gör jag ju. Jo, du... Irma, det är en sak som jag skulle vilja berätta för dig, men du måste lova att inte säga något till någon. Ja, jag lovar. Det är så här att säg det. Det var ingenting jag tänker efter. Man kan vinna stora pengar, Gustav. Snurra. Vilken överraskning. Ja, jag tänkte du behövde något uppiggande. Jaha. Hur visste du det? Ja, en liten gissning. Nej, allvarligt talat. Jag tänkte faktiskt be dig om en tjänst. Jaha, det. Ja, jag vet att vi inte brukar ta emot praktikanter ombord, men du kanske kunde göra ett undantag. Undantag för vem? Min son. Han skulle behöva lite praktisk erfarenhet av sjön. För han kommer ju gå in i Dahléns en dag, som du förstår. Jo, ja. För inte om han är intresserad så. Ja, han är verkligen sin fars son. Då ska vi hoppas att han inte har ärvt dina anlag för körsjuka. Ja. Mm. Hur är det med dig egentligen? De sa att du var sjuk. Jag vill vara i fred bara. Man håller inte på så där länge. Du får ju släppa in mig nu. Skaffa egen hytt. Alltså, vad slut med det här tjafset nu. Vad är det med dig? Du är alldeles likblek. Jag mår illa bara. Kan du gå nu? Ska jag gå och hämta vatten? Nej. Men vad är det då? Jag är med barn. Kan du vara snäll och gå nu? Jag kan inte få någon barn. Vem har du varit tillsammans med? Jag har blivit våldtagen. Av vem då? Viggo. Har du anmält honom? Nej. Det är konstigt att du inte har sagt någonting tidigare. Men det är sant. Jag har blivit våldtagen och nu är jag med barn. Jaha, och du har inte anmält honom? Du måste tro mig, Joker. Ska vi sätta oss här? Ja, det blir bra. Tack så mycket. Jag tar det snabbt. Varsågoda. Vill du ha mjölk? Nej, tack inte jag. Du kom inte till begravningen. Charlie och jag försökte lappa ihop vårt äktenskap. Jag orkade helt enkelt inte med en begravning också. Reida, jag har undrat så mycket. Varför vill Elinor inte leva längre? Jag vill helst inte prata om det. Jag förstår, men jag har tänkt så mycket på er. Varför kommer du hit nu? Jag vill hem. Jag längtar efter Sverige. Efter skilsmässan kände jag mig inte hemma i New York längre. Jag har inte hört av dig på 40 år. Nej. Ju längre tiden gick, desto svårare kändes det att ta kontakt. Elinor måste ha känt likadant. Hon hörde heller aldrig av sig. Hon nämnde inte ditt namn en enda gång efter det där brottet. Vad var ni osams om egentligen? Allt det där är överspelat. Det är så länge sedan redan. Vi hade lika svårt att förlåta. Vi var lika stolta bägge två. Vi hann aldrig prata ut. Och den sorgen... får jag leva med.
Hur länge stannar du? Jag vet inte. En vecka till kanske på hotellet. Sen får jag se. På hotell? Ja, men inte ska du bo på hotell. Du kan ju bo hos oss. Nej, Reda, jag vill inte tränga mig på. Nej, men inte tränga dig på. Lillan är ju stor. Men vad skulle dina barn säga? Nej, tack, Reda. Tack, men nej, tack. Jag klarar mig. Du, Beatrice. Jag kan inte tänka mig att varken Renate eller Tony skulle ha någonting emot det. Men jag har min son med mig. Carl heter han. Han är faktiskt också inom sjöfarten. Jaså? Mm. Han är styrman. Han är hemskt spänd på att få träffa dig. Oj, tjej är för. Hur gick det? Så gick det så med. Tack ska du ha. Det gick bra, va? Ja, bra. Du står ju ändå tomt. Och du vet hur mycket Reidar tycker om dig. Jo, men det är en annan sak att flytta hem till honom. Det är ju mig du flyttar ihop med. Villan är stor. Vi skulle nästan ha hela övervåningen för oss själva. Men vad tror du Renate skulle säga om det då? Renate ska ju gifta sig med Henrik. Kommer du bo i hans lägenhet? Tur är väl det. Jag menar, han tycker ju om det lite för mycket för att jag ska gilla det. Är du svartsjuk? Nej, jag vill bara ha det för mig själv. Jag vill vakna med dig, leva med dig. Vi har ju varit i min lägenhet. Det har ju gått bra hittills. Jag älskar dig. Jag vill att vi ska bo tillsammans. Du är hopplös. Bra, då säger vi det. Vi flyttar in i villan. Är du inte klok? Har du köpt den här bilen? Är väl Dalenare? Carl. Ja, nästan i alla fall. Vi behöver inte bil och vi har faktiskt inte råd. Gubben är ju rik, sa du inte det? Förstår inte allt sammans nu. Jag är bjuden på lunch hemma hos Reidar imorgon och då måste du följa med. Nej, sånt där sköter du mycket bättre. Vet du, mamma, släktträffar är inte min grej. Reidar måste få träffa dig. Men jag kan inte imorgon. Jag har beställt tid i solariet. Och så måste jag ha en ny kostym. Nu kommer du med mig imorgon. Och så lämnar du tillbaks bilen. Du bara hyrt den. Carl. Kom. Den här får du inte stå. Ten carpaccio. Un prosciutto. Bambino. Due prosciutto e due meloni per i bambini. Se ne ho due pasticci di carciofi. Occhie, due tagliatelle alla boscaiola. E se ne scavitò tre ore... Ursäkta, vad ni sa där i mitten? Det var... Det var pasticcio di carciofi. Ni har väl det pasticcio di carciofi? Ja. Mamma älskar kronärtskockor. Anche io. Anche lei, eh? Kronärtskockor. Finns det några kronärtskockor? Ja, på burk. Bra. Då kanske vi kan sno ihop en sån där pasti... Pasticcio di carciofi. Det är knappast något man snor ihop. Vi kan göra prosciutto med melon. Hugo, dina gäster undrar när de ska få beställa resten. Ja. Men säg som det är istället. Uh...
Jag ursäktar dröjsmålet, jag är hemskt ledsen, men tyvärr det enda vi kan uppbringa det är pruskott med melon. Är det så? Ja, det, alltså, det är skinka med melon, det är andra i slut. Slut? Tyvärr. Slut? Tyvärr. Slut! Ni annonserar om en italienska vecka och det är slut alltid den första dagen. Det är skandal! Skandal! Jag beklagar. Beklagar? Ja, jag beklagar. Han beklagar. Jag ska anmäla hela rederi för falska marknadsföring. Hai capito? Min mor är 4,75 år. Si. Den enda anledningen har usat den lilla foten på ombord på den där jäkla båten. Vet du varför? För att äta il pasticcio di carciofi. Rupa på kapitene när ni säger jag beklagar, beklagar. Rupa på kapitene, jag vill prata med honom och basta. Ursäkta mig, förlåt, men var det 75 år er mor fyllde? Si, si, 75. Ja, men då bjuder vi naturligtvis på middag. Bjuder? Det ska bli gratis. Självfallet. För oss alla. Ja, visst. Alltså, ni säger att jag kan beställa in precis allt inne som vi vill ha. Ja, precis vad ni vill. Vad ni vill. Gratis! Ja, själv kan jag starkt rekommendera den stekta strömmingen. Det är något av vår specialitet. Strömming! Hallå? Hallå? Vad skriver hon ner då? Att stranden är full av läckra solbrända surfare. Hon är typiskt Lisa. Hon verkar vara så lik. Jag förstår att hon trivs. Mm, det gör hon. Hon vill att jag ska komma dit. Ja, tror jag det. Skönt att arbeta, det är väl inte det första hon tänker på. Jag har sagt att jag kommer. Ja? Lisa ringde igår. Och det finns massa små såna här strandserveringar längs den här badorten utanför Sydney. Och vi tänkte kanske arrendera en sån tillsammans. Arrendera? Mm. Hur länge tänker du vara borta egentligen? Nej, jag vet inte. Jag tänkte säga upp mig. Säga? Vad fan, är du inte klok? Jo, det är jag. Ja, men snälla så. Nej, men pappa, inga predikningar nu. Jag har bestämt mig. Jag vill inte fortsätta att leva så här ombord på Freja hela livet. Jag vill börja om på nytt och starta något eget. Ja, men behöver du åka på andra sidan jordklotet för det? Jag längtar bort. Dessutom så har jag ju pengar. Ja, de kommer inte att räcka. Nej. Men det är ju 200 000. Jag tycker det är ett bra startkapital. Ja, men tänk dig själv. Först ska du dit. Ja. Sen ska du ha någonstans att bo. Sen är det arrende. Sen är det varor. Sen är det arbetstillstånd, försäkringar. Ja. Det kommer inte att gå. Nej, jag tror inte. Nej. Tyvärr. Men jag åker i alla fall. Såg du Unos min när den italienska familjen beställde in en femte flaska champagne? Va? Vet du hur mycket rubel står i? Varför undrar du det? Fått 100 dricks, jag bara undrar vad de är värda. Så du har fått dricks, du. Kul för dig.
Vad är det här? Vi? Vad har du gjort med nyckelkortet? Har du inte med att göra? Hur har du gjort den här? Har du kopierat en huvudnyckel? Tror du? Jag trodde vi var överens om aldrig mer. Ja, vi skulle ju inte hålla på med sånt här skit. Så du gör inbrott på din egen arbetsplats. Men det var ju en snusgubbe. En sån där som säljer porrtidningar till ryssar. Förresten så tog jag bara några hundra. Om du åker fast så spelar det ingen roll hur mycket. Jag åker inte fast. Jävlar. Din lilla jävla skitunge. Jag tror att du har räknat ut bra, va? Tror att jag ska bli rädd? Helvete! Alldeles långt nu. Jävla skit. Helvete. Ja, men det är ju bara för en kort tid. Amen. Pappa, tycker inte du att vi har tillräckligt med problem just nu? Ja, men det är ju inte Beatrice fel att det är lite rörigt just nu. Du känner dem ju inte. Du bjuder ju hit vilt främmande människor till vårt hem. Du talar om din moster och din kusin. Det här kommer att gå bra, ska du se. Jag ska ta hand om dem. Se till att de trivs. Ja, jag... Ja, det är jag naturligtvis i vanlig ordning. Vi hjälps åt. Är inte övergivna barn så amerikanska tanter eller okända kusiner som plötsligt dyker upp. Nu ska du väl börja ta emot hemlösa katter också som jag ska ta hand om. Renate. Vi kommer att ha ett par besvärliga veckor framför oss nu. Men sen så ska du få ägna dig åt rederiet helt och hållet. Försök att se det hela lite positivt. Inte sant? Och nu har du dessutom tid att planera bröllopet. Och jag förbjuder dig att ens tänka på några kostnader. Hej. Hej. Vilken tur att du var hemma. Jaså, vadå? Jo, det finns ju två tomma rum där uppe. Och nu tänkte jag att Mona och jag kanske kunde... De är ju tyvärr inte tomma längre. Vi har några släktingar som ska bo där ett tag. Jaha. Ja, jag har faktiskt sparat en hel del. Jaså, det har du? Ja, det kan ju vara bra att ha. Jag bryr mig inte om pengar, Uno. Nej, inte jag heller. Jag menar bara utifall att... Hoppas du aldrig på den stora kärleken? Den stora kärleken? Mm, och träffa den rätta. Men det är ju det jag försöker säga hela tiden. Du var min stora kärlek. Ja, just det. Jag var. Är. Jag vet att du är förändrad, Uno. Vi kanske skulle få det riktigt bra tillsammans. Men nej. Nej? Vad menar du med nej? Jag menar nej. Ja, men vi har ju försökt en gång och det var ju inte så lyckat. Eller hur? Inte att ni inte har gjort någonting åt det här på hela dagen. Jag ringde ju om det i morse. Ja, ja. Men det sitter ju någon stackare där inne.
Okej. Hur är det? Jag har suttit fast här. Som en jävla råtta. Alltså jag fattar inte. Jag tyckte att min senaste varning var väldigt tydlig, men du... Det verkar som att du har väldigt svårt att fatta vad jag säger. Är det så? Har du svårt att fatta vad jag säger? Du hade väl hoppats att jag skulle sitta fast i den här förbannade hissen hela natten. Du är för fan helt paranoid. Nej, det är jag inte. Jag tycker bara förbannat illa om att sitta inspärrad i såna hissar. Ruben med här. Men lilla Peggy, ryska pengar går inte att växla in utanför Ryssland. Alltså. Visste du inte det? Jag fick lite dricks. Jaha. Då har du blivit lurad. Vad så mycket. Det är okej. Var är min hovmästare? Ja, hovmästaren är här. Vad menas med det här? Hela den italienska menyn är utbytt. Ja, jag tyckte att... Du tyckte att? Vem har frågat efter din åsikt? En italiensk vecka utan så mycket som skymten av en pastarätt. Ja, dri. Ingen som vill ha de här konstiga spagettirätterna. Folk vill ha mat de känner igen. Så, du menar det, min kära Uno? Du menar att våra gäster inte ville ha de italienska rätterna? Nej, just det. Du beställer hem varenda råvara vi behöver för att genomföra en italiensk vecka. Visst. Peggy, hur går det med dricksen? Ja, vi gör som vi bestämde. Jag bestämde. Självfallet. Känns skönt att vi äntligen börjar förstå varandra. Jo, Uno. Det var en liten sak till. Det var visst en familj här igår som var väldigt nöjd. Jaså? Vad trevligt. Det blev lite dyrt bara. Har du verkligen råd? Va? Ja, som du förstår så måste vi ju dra det här på din lön. Kort. Jaha, så här har jag det. Jag har varit där förr. Med pappa. Jaha. Har du en undring? Ja. Det ska väl bli kul att praktisera på kommandobryggan, va? Nej. Vadå nej? Men jag har fått en annan ny plats. Var då? En skivaffär på Söder. Nej, det måste gå att ändra på. Aldrig i liv, jag fixar platsen själv. Men vi var ju överens om att du skulle vara här, eller hur? Du är överens, inte jag. Hör du? Ni var väldigt lika, mamma och du. Ja. Renate. Så roligt att äntligen få träffa dig. Ja, det här är Henrik Bjurhed, min blivande svärson. Så trevligt! Ja, jag ringde Henrik och sa att han måste komma. Ja, vet du, jag är alldeles överväldigad. Mm. Ett så vackert hus.
Och en sån varm familjegemenskap. Och här ska jag få flytta in. Ja, här kommer du känna dig hemma. Ja, men varsågod att slå in ner. Varsågod. Tack så mycket. Tack. Och den lille är ju verkligen ljuvlig. Och så lik mamma och pappa sen. Ja, nu är det faktiskt inte vårt barn. Tyvärr får man väl kanske säga. Så? Ja, jag tänkte vi skulle titta på några kort här som jag har i albumet här. Nej, men så trevligt. Ett familjealbum, det vill jag se. Här ska du se. Här, jo. Ja, här till exempel är Rebecka som liten. Hon är bara 4 år där. Det är Rebecka detta, ja. Just det. Titta. Sommarbilder. Och här. Ja. Det är Elinor som mitt bröllopsfoto. Se så vacker. Renate, tror du inte att Elinor hade en kvar någonstans? Mm? Du som är så vacker måste ju ha en vacker bröllopsklänning. Jag lovar att det ska bli en oförglömlig fest. Jag älskar bröllop. Men var är Carl? Han har alltid så många järn i elden. Jag har letat efter dig. Vad är det? Har du tid? Ja, visst. Går det i köket? Jo. Jag tänkte bara fråga dig några saker om rutinerna här ombord. Mm. Om man vill hämta någonting i linneförrådet, vem pratar man med då? Med mig till exempel. Jag ska visa dig dit sen. Det var snällt. Hej. Hej. Hör du... KK. Mm. Det är en hemlighet som jag måste berätta för dig. Vadå? Ja, jag har vunnit på tips. Så? 20 miljoner. Ja, det är knappt så jag fattar det själv, men så är det. Ja, men det är ju jätteroligt. Ja, men du, berätta inte det här för någon. Lova mig det. Nej, det är visst. Varför tror du mig inte? Viggo våldtog mig. Jag vet inte vad jag ska tro. Jag sa nej. Jag gjorde motstånd. Slog han dig? Nej, men han tvingade mig. Varför har du inte anmält honom? Och vem skulle tro mig? Han är ju befäl. Ja, visst. Då ser han bra ut också. Och jag var borta. Det var därför han gick på mig. Det skulle aldrig hänt om jag hade varit hemma. Hur kunde han missuppfatta som du gjorde sånt jävla motstånd? Han förstod mycket väl. Någonting måste ha fått honom att tro att du gick med på det. Nej, jag försökte bara komma därifrån. Jag skrek och han... Irina, alltså Viggo är ingen våldtäktsman. Varför tror du det? Tror du att det syns utanpå? Jag ville inte. Varför tror du mig inte, Joker? Det måste bli abort. Jag kan inte föda det här barnet. Jag finns här, Irina. Och vad som än har hänt så älskar jag dig. Jag vill hjälpa dig. Mm. Du, Irma. Det här kanske kommer lite plötsligt, men jag börjar få tillbaka mina pengar. Vilka pengar? Mina 50 000 som du fick låna pappa. Var det dina pengar?
Skulle Gustav väl hålla dem av dig? Ja. Men det har inte sagt ett ord om. Nej, nej, så var det i alla fall. Gud, så pinsamt. Sofie, du får ursäkta, men Gustav hjälpte mig bara i en svår situation. Jag förstår inte att han inte berättade att det var dina pengar. För din skull kanske. Ja, hade jag vetat att det var dina pengar så hade jag aldrig tagit emot dem. Nej, det var väl det han visste. Men kunde du oss... Jag menar... Var fick du så mycket pengar ifrån? Efter Rolf. Efter Rolf? Jaha. Jag är ledsen, Irma, men... Jag behöver pengarna. Jag ska till Lisa i Australien. Men Sofie, jag kan ju inte få fram så mycket pengar på en gång. Du begriper mig, men det går ju inte. Sofie. Jag måste ha dem. Det kan jag ju inte, det måste du förstå. Hej. Grattis. Vad är frågan om egentligen? Din vinst. Jag vill bara säga att jag är jätteglad för din skull. Om det är någon som är värd 20 miljoner så är det du. Jag ska aldrig glömma dig, Gustav. Det är väl KK, vad är frågan om? Jag vill inte dö än, eller? Nej, men det har varit roligt att lära känna dig. Vad menar du? Hur ska du sluta nu igen? Jag? Ja. Nej. Alltså? Ja, då fattar jag ingenting. Nej, men du går väl i land nu? Du behöver aldrig jobba någon mer. Alltså? Det är så du tänker. Jaha. Och vem hade du tänkt skulle sköta maskin då? Nej, det finns väl alltid folk. Mm-hmm. Viggo kanske. Och så du då? Skulle ju aldrig gå. Är du, jag stannar. KK. Mm. Tänkte att vi skulle dela på vinsten. Va? Ja, du och jag. Så får det bli. Men du kan väl inte rå för att inte du var med på kupongen den veckan? Nej, Gustav. Ja, men snälla KK. För min skull. Nej, jag vill inte ha några pengar. Det räcker med att du är kvar. Nej. Mm. Du är fin du, KK. Alltså, du har arbetat som styrman. Mhm. På lyxkryssare i Karibien. Och han trivs så bra att i sjöss. Mm. Ja, frisk och solbränd blev du ju också. Ja, finns det talang så borde den ju tas tillvara. Ja, men absolut. När jag tänker efter så har vi en styrmanstjänst ledig på Freja. Det fattas en styrman nu sen Jussi Tolla blev kapten. Och kan man ta krafter ur familjen så ska man ju göra det. Men hörde du Karl, så roligt. Ja, kanske det. Jag skulle bli glad om du tackade ja. Visst. Ja, varför inte? Då bestämmer vi det. Karl mönstrar på så fort hans papper är klara. Någon har tagit sig in i hytten med nyckelkort. Och så var någon i personalen. Jag tror inte gubben hittade på bara. Varför det? Jag vet inte, han verkade skum. Alla de där porrtidningarna han hade. Hur vet du det? Det var väl någon som sa. Sa inte du det? Tycker om dig. Det har jag gjort länge.
Jag måste nog gå nu. Jag kan inte ställa in bröllopet, inte nu. Nähä? Ja, det måste bli av. Alla väntar sig att vi ska gifta oss. Tycker att det är bra skäl? Jag vill ju, Henrik. Ja, jag var åtminstone ärlig. Sa som det var. Ja. Jag har tänkt på vad du har sagt om och... Ja, det här om att ha roligt ihop. Och jag känner att jag måste försöka koppla bort jobbet ibland. Kan vi inte resa bort? Bara du och jag. Jag vill ju ha dig, Henrik. Gjort är gjort och jag uppskattar verkligen nu att du har varit ärlig mot mig. Jag gör det. Jag älskar dig. Nu finns det inget osagt mellan oss. Thank you.